Ni vet noll om min åtrå, systrar. Och alls ingenting om min lust. Bröder och systrar. Säg mig, för jag vill veta. Vad är kärlek? Kolla fattarna. Va? Fattas 50 öre. Stugor, har du några pengar på det? Nej, kom igen nu alltså, allvarligt talat. Allvarligt talat så kostar den 12 kronor. Vad fan, 50 öre? 12 kronor eller styck? Sista dagen. Imorgon börjar det. Nu slutar jag så då. Ja, det är för jävligt. Men nu kommer jag i alla fall träffa en massa snygga fotomodeller. Fotomodeller? Jag ska bli skådis. Skitsamma, du får sex i dem nakna i alla fall. Ja, du kanske visar kuken också. Glöm det. Då, det beror ju på hur mycket du får. Men vet du vad Schwarzenegger får för en rulle? Ja, mycket. 12 miljoner. 12! Men det skulle jag visa kuken för. Det är ingen som ser den slut. Fan, kolla! Det luktar fitta. Varför bor alla snygga brudar på andra sidan för? Kom hit till oss! Vad ropar du för? Det är ingen chans ändå på den där. Då? Fan, man skulle ha en båt. Mellan runt. Fan. Vilken dåre. Jävla idioter. Fan. Patricia. Patricia.
Så jag min älskling. Så jag min älskling. Lilla gumman. Älskade lilla hjärta. Vad var det som hände där? Det var en skänk. Det var han som räddade henne. Ja, fanns det fler ungdomar av er sort i det här landet så skulle väl inte allting gå åt helvete. Skål. Skål. Sött och gott. Mm. Okej. Okay. Sådär målade jag också när jag var 3 år. Ja, det är Miro. Tycker du om dem? Absolut. Vad heter du egentligen? John. John, det är skojigt. Hur mår du då? Bra. Du blir inte rädd för det, va? Nej, inte så, men lite. Men du är tuff, eller? Ja. Vi skulle ju ge dem någonting, Frank. Ja, just det. Tack. Tack ska du ha, John. John. Och tack ska du ha. Schysst. Tack. Elisabeth, jag har en chock. Vadå? Jag var drömknä, men John räddade mig. Ja, vi hade en otrolig tur. Om inte John hade varit... Åh, herregud. Men Frank, det ska ju vara hos farmor snart. Ja, visst, fan. Jag kör hem grabbarna bara. Var bor ni någonstans? Walking after day. Vart ska ni? Ska hem. Tja, Sira. Hej. Snyggt. Eller hur? Ska jag måla något in hos dig också? Inte då, så tack. Hej. Hej, gubben. Gör du tid för en gångs skull? Vad blir det för krubb? Oxrullade. Namn, oxrullade. Tycker du är gott, va? Nej. Mm-hmm. Det är otacksam. Va? Är du otacksam? Skit. Va? Hörde jag fel, eller? Va? Va? Rolf. Lite bättre, kan du? Rolf. Rolf. Aj! Vad gör ni? Vad
grepp då? Ja. Nej, jävla grabben, några nya grepp. Får han skulle råka ut för några banditer ut på stan. Hoppa, hoppa. Så duktig så. Och så slår vi inte några dörrar här, Sedde. Vad gör du? Vad är det här för pengar? Rotat med mina grejer. Vem ser dem? Det är mina. Lägg av. Var har du fått dem ifrån? Jag har fått dem av en gubbe. Jag är rädd att dotter får drunkna. Och du vill att jag ska tro på? Men jag har inte snott dem, fan, det är mina pengar. Fråga Sluggo då. Sluggo? Ja, det är ju verkligen rätt person att fråga. Du har inte gjort ett handtag hela sommaren. Du har inte ens försökt få ett jobb. Och så har du plötsligt 2000 spänn. Fint va? Mm. Hej Sluggo. Tja. Fint det blir. Tycker du? Tja. Nej. Jag sticker. Hon är jävligt snygg, din syrra. Jävla fan, det fattas en siffra. Vänta, det var 26:30 och något. Vadå, vad snackar du om? Larmkoden till villan. Legal, fan, de var ju schyssta ju. Va fan, de kom inte hem för sent ikväll. Det fattar du inte, gubben kommer ju haja direkt till vi. Varför då? Han såg ut vad jag hjälper. Vadå vi? Vad gör de om vi tar lite pengar? Men att de har allt de behöver. Ja, fan, lägg av dig, Sluggo. Det är fan ingen kiosk där. Det är en villa, folk bor ju där. Är du kärring eller? Dum är det, var en sjua ju. Skynda dig nu. Om det fanns fler ungdomar av din sort i det här landet skulle inte allting gå åt helvete. Skål! Men vad fan? Fan är stålarna? Han kanske tagit dem med sig. Det är nog så han gömt dem.
Luktar den gott också? Vad fan är du med huvudet? Tänk så bort den där. En riktig jävla revolver. Make my day. Ta bort den där. Släpp den, den är inte laddad än. Släpp den. Den är min, det var jag som hittade den. Lägg tillbaka den. Vadå då? Vem ska du skjuta då? Alla som jag inte gillar. Du. Du ska inte skjuta någon. Här är du. Lägg tillbaka den. Okej. Bow, bow, bow! Jag ska! Vad i helvete? Men herregud, vad är det som har hänt där? Vad fan fungerar inte larmet för? Jävla dåre. Vad har du gjort? De hade swimmingpool. Fan, du skulle inte sno den ju. Ja, men vad fan då? Fan tar det alltså. Ja, men man kan säkert få 1500 för den. Har du patroner också? Remy Martin. Vad är det?
Skitgott. Häller vi det här i brunnarna får vi dem på rygg direkt. Nu lär jag stanna här. Okej? Okay? Okej. Okay. Vad gör ni här, så här sent? Värmer upp. Håll i kinesluggo. Träningen börjar imorgon. Kom i tid. Hon jobbar natt. Men du, det finns mackor till dig i kylen. Vad skiter du? Vad har du gjort? Ingenting. Jag går inte göra någonting åt. Han är född skitig. Du, lägg dem i korgen. Jag ska tvätta imorgon. Snygg färg, den här? Mm. Är det en mellanrosa? Nej, jag ser ris. Vi ses sen då. Okej, ta lugnt. Tja. Men å andra sidan så måste man ju redan första terminen... Jaha, John Sundberg förmodar jag. Ja, vi har en liten genomgång här då vi mycket kort berättar vad vi har för förväntningar på den här estetiska utbildningen med teaterinriktning. Och då kan jag ju börja med att fråga dig, vad förväntar du dig? Jag vill hålla på med actionfilm. Vad sa du? John? Ja? Du ville hålla på med film, sa du? Ja, just det. Helst action. Action. Ja. Ulla Lundgren. Ja, det är jag. Jag vill bli dramapedagog sen. Alltså, och sen så vill jag hålla på med barn och barnteater. Ja, det låter ju bra. Staffan Nyqvist. Ja, det är jag. Jag vill bli teaterregissör. Så vill jag skriva dramatik också. Lustigt att du går här. Ja. Jag har egentligen sökt till Södra Latin, men jag kommer inte in. Det här? Den anses vara bättre. Alltså. Du, vad var det du sa förresten förut? Att någon hade brutit sig in hos er? Ja, vi hade inbrott igår kväll. Inbrott? Lägg av. Jobbigt alltså. Hade de snott något? Mm, två tavlor snodde de. Tavlor? Två Miro. Miro? Pappa ska stämma larmfirman, det är... Var de stora? Stora? Nej, men jag menar, var de dyra alltså? Nästan 3 miljoner. 3 millar? Va? Rätt små, så här någonting. Det värsta var ju det att de var inne i mitt rum och läste min dagbok. Läste de din dagbok? Men gud, det är en dödssynd. För jävligt. Slugga, mjuk i midjan. Men fan, jag har inte snott dem. Vad har han? Vad kan ni gjort då? Vet inte jag, det är inte konst.
De är värda skitmycket. Jag hade vetat det så hade jag snott dem. Idiot. Vad sa hon mer då? Säkert var min brotte. Sa du att det var vi? Hallå, att du hade sagt om du hade fått chansen. Jag undrar varför någon hade luktat på hennes klänning då? Sluta! Vänta på klockan! Vad är det med dig? Se alltså efter hur stilen som författaren använder är konstruerad. Skriv sen vad som helst. Men försök att härma författarens stil. Ja, du kan ta först. Varsågod. Tack. Kom mina barn med bruna garvade kinder. Följ mig samla trupp. Håll edra vapen redo. Nej, ursäkta. Nej, jag fattar ingenting av det. Ja, men det rimmar ju inte ens. Ja, men all poesi är inte rim. Men försök hitta någonting i stilen, i tonen. Jag tror du ska hålla på med film. Ja, men så här lävs inte bara film. Utan mest scenframställning. Och då är det viktigt att behärska texten, oavsett om det gäller analys eller gestaltning. Men du vill väl bara hålla på med action? Ja, ah, hallå. Försök nu hitta tonen i texten. Pionjär, o pionjär. Ej kunna vi dröja här. Vi måste marschera, vänner. Möta och tåla faran. Vi unga, seniga släkten. Av oss berodde alla. Pionjärer. Och pionjärer. Systrar och systrar. Jag längtar efter så att jag brinner om dagarna. Och brinner om nätterna. Ni vet noll om min åtrå, systrar. Och ni vet alls ingenting om min lust. Bang! Bang, bang! Bang! Och vad gör du här? Det är för sent för småbarn, vet du. Gå upp nu. Lena. Domaren Winter ger frisparken. Där finns John Faxe igen som är skott. Ja, det är bra skott. Ja, det var ett bra skott av Faxe. Så med direkt när han börjar lägga handskottet som vi ser här. Nej. Vakna.
Bort med jävla skit. Vad fan? Håll käften, annars skjuter jag. Jag klipp på dig klirna och dra härifrån. Kom igen, dra! Men vad fan? Upp härifrån, annars skjuter jag kuken av dig. Men foton, vad fan? Ja. Kom igen då, för i helvete. Foton! Feta jävla! Sluta, för fan. Ta det lugnt. Men skynda på dig, för fan. Foton! För fan, på väg. Ta det lugnt härifrån nu. Vad håller ni på med? Skit i flytta. Kom igen, rappa på dig, för fan. Skynda dig. Stick. Smäll inte dörr. Hit med. Jag tog hans nyckel. Det var mitt fel. Det var inte alls det. Jo, det var det visst. Jag skulle skjuta dina jäveln. Säg ingenting till mamma. Lova det. Hon kommer aldrig att förlåta mig. Okej, ta bort kudden här så vi får fritt golv. Vi kan lägga dem längs väggarna här. Kan ni ställa upp er mitt mot varandra två? Vi ska göra en rörelseövning. Sprid ut er allihopa. Hela golvet kan vi använda. Hela golvet. Där nere också. Okej, ni kan sätta upp händerna så. Där borta också, luft. Plats. Det finns plats där borta. Ta luft emellan. Så. Vi ska göra en rörelseövning som bygger på att ni jobbar, följer varandras impulser. Så försök led varandra. Hur är det? Försök få en annan. Det är lugnt. Så ledsen nu. Ni där nere, ni måste vara med i det här också. Ja, jättebra. Jag skulle också hellre hålla på med Phil. Eller hur? Patricia blev jätteglad när jag berättade att du gick i min klass. Hon säger att du är hennes hjälte. Var väl inget. Hon fyller år idag förresten. Jag tänkte du kanske har lust att komma på kalaset. Vad fan ser du för? Jag tar det själv. Ja, excuse me. Hejdå. Tjena. Hur är det? Nej, det är för jävligt alltså. 32 killar och inte en enda brud. Otur då. Ja. Kolla här. Jag ska slipa den här. Jag klipper den vilka lås som helst. Fint. Du, jag hinner, jag kan inte träna idag alltså. Nej, men det är grejen jag måste fixa. Vi syns sen. Tja. Vad ska du fixa? Jag kan inte. Vi syns. Tja. Vad fan då? Vem är det som har skjutit i sängkammaren? Vadå? Det sitter en kula i väggen. Jag skrämde skit ut med revolver. Va? Ja, det är lugnt. Han har flyttat. Vadå flyttat? Han kommer inte hit mer. Förbannade unge, vad har du gjort? Var har du fått pistolen ifrån? Jag lånade den. Av vem då? Kan inte säga. Var har du den?
håller du på med, John John? Varför? Varför? Svara mig! Han är ett skithuvud. Hej, jag skulle på fest här. Tjena. Hur känns det att fylla år då? Kul. Mycket presenter också. John, John. Hej. Hej, hey, hejsan, hej. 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 Marken. John, John. Han är en hjälte. Han räddade mig när jag höll på att drunkna i Vinterviken. Oj, det, men då skulle han ju ha en medalj, va? Mm. Frank, titta vem som är här. Hej, hej. Har du någon present till mig? Ja, det har jag faktiskt. Grattis. Tack. Men hur visste du att hon fyllde år? Ja, Elisabeth och jag går i samma klass. Jaha. Vilket sammanträffande. Åh, tack John John. Hej då. Hej då. Fin pool då? Ja, den är rätt fin. Du får skaffa någon som... Lisbeth, brukar du simma någonting i förtiden då? Ja visst, det är klart. 20 minuter varje morgon. Mm, det är bra för låren det. Man måste hålla sig fräsch. I know. Men du behöver väl inte simma, du inte? Nej. Hej. Tjena. Kanske vi ser mitt rum? Ja visst. Ja, var det här uppe eller? Ja. Det är lite stökigt. Hur många plattor du har? Det där är... Det är sati. Har du hört den? Jättebra. Nej, jag tror inte det. Tycker du om sån här musik? Ja, jag gillar klassiskt. Min morfar var dirigent. Mamma är pianist. Eller, hon var pianist då, innan hon gifte sig med pappa. Kan få låna den om du vill. Ja, schysst. Jag kan inte skriva dagbok längre.
Nej, det är ju för jävligt. Vad är det? Nej, inget. John! Ja? Var är du? Hej. Hej. Här får du istället för medalj. Tack. Kan du trolla? Nej, men jag kan. En gång till. Oj! Den ligger här. Jag kommer. Vad får du ut på försäkringen då? Fulla värdet. Då blir du skadelös. Det är ju ovärderliga. Det är ju Miro för fan. Vi ses på måndag. Mm. Hej. Ska vi göra någonting på lördag? Ja, på lördag? Ja. Vad då för något? Gröna kanske. Du har redan gått, Jan-Jan. Jo, jag tänkte det. Tänk att ni har hamnat i samma klass, fast ni bor så långt ifrån varandra. Vad säger du? Finns det någon framtid i skådespelaryrket då? Ja, jag vet inte. Vi hade inbrott här i söndags. Ja, jag har redan berättat det. Det är förbannat obehagligt. Jag förstår det. Jag måste nog gå nu. Hej då. För senast ditt jävla oss. Så jävla kaxig längre va? Jag vill inte ha någon puff. Aj, aj! Kom igen då. Hoppa och hoppa för fan. Kom igen, hoppa och hoppa och slås. Du boxar för fan. Lägg av, säger jag. Lägg dig till det här. Var det som en far åt den där jäveln och ändrade han otakt. Lilla sköta, jävla. Försök att se lite gladare ut, grabben. Det är väl kul det här. En sån här liten skit hittar så mycket pengar. Ja. Där behåller jag surfa för att du har varit olydig, ditt jävla arsel. Inte röret! Nu den där jäveln har viftat med en skarpladdad puff i ansiktet men jag ska dö den där jäveln. Vänta, nej, vänta. Jag vet att det finns mer pengar. Ta lugnt, ta lugnt. Vänta, vänta. Nej! Flera miljoner, vänta. Lägg om! Fan, gör det! Men vadå för stålar? Och simma 20 minuter varje morgon. Larmet inte på. Bara gå in och ta dem. Ja, varför i helvete sitter tavlan under sängen då? Men vadå? En del har ju stålarna i madrassen. Du, håll käften nu. Är det inte någon skit med det här nu? Nej, nej. Det är säkert. Ägaren kan ju inte ringa snuten. Han är snort dem för sig själv.
Ja, blåser då så är du död, fattar du det? John, ja, vad har du gjort? Få se. Nej, men gud, vad är det här? Sätt dig. Nej, jag måste. Det är hemskt ont. Jag måste ju tala om vem det var. Hur ska jag annars kunna hjälpa dig? Jag har aldrig sett hans namn i någon film någon. Vems? Pappas. Jag kanske inte jobbar med film längre. Det kan ju ha hänt mycket på 15 år. Tror du han bor kvar i New York? Jag vet inte. Jag har faktiskt tänkt att åka sig på honom någon gång. Jag fick aldrig hans nya adress. Du. Kan inte du försöka bli vän med Rolf igen? Försiktigt. Så. Han vill ju vara som en pappa för dig. Du kan väl ge honom en chans? För min skull.